Så, nu ska jag berätta lite grann för er som inte kan engelska särskilt bra. Jäkla snåla typer som inte kan göra den, förstår det språket alltså. Vad problemet är med mitt musikprogram här. Jag beklagar ljudkvaliteten. Fokusera inte på den, försök fokusera istället på vad jag säger. Som ni ser här, så ett verktygsfält högst upp. Det verktygsfältet, när jag växlar kanal, så kallad HDMI-kanal, så får jag ett litet problem med verktygsfältet för att det möbleras om sig kort sagt. Alltså, jag vet inte vad programmeraren håller på med som gör så, men vi växlar till mitt Xbox 360 och så får vi se här vad som händer. Skärmen går svart. Och här kommer vi tillbaka till min Xbox 360. Min profil, Ada Jobro Media, om ni vill möta mig någon gång vid något spel eller något sånt. Så, då växlar vi tillbaka. Och, ja, som ni ser, verktygsfälten har hamnat helt messed up, så att säga. Jag har slängt upp en fråga på deras forum, ImageLine. ImageLines forum har slängt upp en fråga på varför problemet är så här. För det ska inte vara så att man ska behöva möblera om varenda gång man använder sitt musikprogram. Det tycker jag i alla fall inte jag. Jag misstänker att det har att göra någonting med storleken på min skärm kontra upplösningen vad gäller Xbox 360 och Windows. Så vi får väl se vad ImageLine säger. Johan Brodd som signerar ut. Klart slut.